Hej och välkommen till Fajmig testa. Idag har jag tänkt på en sån här. Den heter Greven, heter den. Det är en liten pralin med choklad och nougat ska det vara i den. Om jag nu rent av kommer in i den, vill säga. Det var nog detta sagt än gjort. Men nu så. Här, nu har jag lyckats klä av den. Så ser den ut. Och inne. Lite krispig. Och något gottaktigt fyllning då. Vad harmonerar fint. Men det är lite kladdig så här att hålla i så att det drar ner lite grann för man blir lite smur om fingrarna. Men 9,5 kan den få. 9,5 poäng utav 10. Hej på er!